Hej! Nu har tiden flugit iväg. Vi är framme vid 6 juli idag. Sen sist så har det hänt en hel del. Vi har undersört all kem i spannmålen. Både ogräs och svamp och lite stråförkortningar och allt möjligt. Och rapsen har vi inte kört så mycket i. Vi har kört en baggkörning och en loppkörning. Och så. Sen har vi varit ner till Borgeby och varit med där i BASFs monter. Vilket var jätteroligt. Jag är nu ute och kollar hur årets kemkörningar har tagit. Just nu ute i Havren. Och här har vi bara valt att köra en ogräskörning. Vi brukar inte ha så stora problem med don och sånt där i Havren. Då. Så det brukar räcka med en örtogräskörning bara. Och tittar man ner här i beståndet så det ser ju ganska rent och fint ut. Det är någon jordrök kvar där nere. Men det är inte så mycket som kommer störa. Kornen däremot, där har vi kört lite mer. Det har både fått stråförkortning eller stråstärkning mot axbrytning då. Så vi sprutade precis när borsten tittar fram. Och sen har vi sprutat svamp och sen har vi sprutat örtogräs där också då. Så där har vi fått lite mera faktiskt. Veterna har också fått både stråförkortning och sen så har det fått en svampkörning och ogräs. Höstkornet fick ännu mer stråförkortning. Det var stråförkortat 3 gånger. Och det står ju än så länge så det är ju jätteskönt. Vårrapsen då, där har vi kört som sagt var 2 vänder mot insekter. En baggar och en lopper. Sen har vi kört ogräs och sen så har vi kört, sist nu körde vi Caryx och silicit. Caryx för att få plantan att bestocka sig mer och siliciten för att minska drösningskänsligheten hos plantan. Om det blir torrt vid skörd eller blåsigt eller regnigt eller så. Så att man ska hålla i fröna bättre. Och det ser jättebra ut faktiskt. Jag lämnar nollruta så man ser tydliga effekter där. Det ser jättespännande ut. Så, nu håller vi på och väger in en ny sugledning här. Där nere på skärmen ser ni hur datorn jobbar med GPSen. Jag har en GPS till täckdikningsplogen nu, sen en annan GPS här till traktorn. Så vi får se här nu. Nu har vi en svacka här där vi passerar. Om vi klarar av höjderna här. Så, nu har vi mätt in ledningen här. Och här ser vi höjdkurvorna och allting då. Och tittar man så då ska vi klara alltihopa där. Det ser ju faktiskt riktigt bra ut. Det går upp en hel del här på slutet, här borta. Så på hela ledningen så har vi har ju rätt så bra med fall. Vi har ju nästan 3 meters fall på 160 meter, 170 meter så. Det ska nog gå att få till det här. Det var den här svackan här i mitten som jag var orolig för. Men vi klarar minimidjupet som vi har ställt in på 70 cm. Det ser bra ut. Nu ska vi backa tillbaka så ska vi sätta ner och starta. Så, nu är det färdigdikat för idag. Slangen tog slut så jag kunde inte göra färdigt. Så vi får beställa mer slang tills i veckan. Vi har alltid egentligen velat intressera oss för vatten och diken. Och jag har alltid, när jag var barnsben, hållit på och lekt i vatten och försökt leda om vatten och sånt. Så dikning har alltid intresserat mig. Och vi har tittat lite, vi har ganska mycket täckningsplaner på våran gård. Och på dem vi har fått köpa efterhand här då.
Men det känns inte som att de har stämt, så vi har börjat undersöka lite. Och vi har en del åkrar som det finns planer på, men det finns ingen täckdikning gjord på de åkrarna, har vi upptäckt nu då. Så därför har det blivit ännu mer intressant att, ja, som nu att vi tog tag i saken och köpte en täckdikningsplog. Tittar man på grödan då, så alltså en gröda säger man behöver ungefär 40 mm regn per ton skörd man ska ta. Och vill vi upp till 10 ton i skörd, då behöver vi ha 400 mm växttillgängligt vatten till grödan. Och problemet här är att vi har ungefär en årsmedelnederbörd på 500-550 mm. Så alltså måste vi nästan kunna buffra 80% i alla fall av allt vatten som kommer under året, måste ju marken kunna binda till sig så att grödan kan ta upp det då. Och det har inte våra jordar klarat eftersom de inte har varit dränerade. Så det här är ett sätt för oss att kunna hålla mer vatten i odlingslandskapet, att kunna dränera och få det kvar så att växterna kan ta tillvara på det sen under växtsäsongen. Så det är väl lite så vi har tänkt när vi har pratat om vi skulle skaffa en plog eller om vi ska dika och sådana saker. Så det är väl lite bakgrunden bakom alltihopa. Nu ska jag ta av däcken här på spruttraktorn och ta av sprutan, för nu är all sprutning färdig i spannmålen. Det är lite randappkörningar kvar på någon träda och lite vallbrott och sånt, men det kommer dröja en vecka i alla fall minst. Sen till nästa gång när vi ses då, så hoppas jag att vi har börjat tröska. Och förhoppningsvis, vi ska vara färdiga med flyghavren. Vi ska börja med den nu nästa vecka som kommer också då. Och sen så blir det lite mer dikningar och lite sånt där som kommer rulla på. Våra kalvarna ska tas in från mammorna. Så det är väl ungefär vad jag kommer hitta på fram till nästa gång. Så får ni ha det så bra. Hej då!